Andas in långsamt och slut dina ögon. Andas ut. Koppla av och glöm alla krav och måsten. Känn hur axlarna sjunker ner och kroppen blir tung. Dina armar är nu avslappnade. Dina ben är avslappnade. Hela din kropp är avslappnad. Tänk sköna tankar. Tänk på en lång nybilsgaranti. Tänk på den allra längsta nybilsgarantin, den från Kia Motors. En härlig känsla sprider sig i kroppen. Från nacken, genom magen och hela vägen ner till tårna.